hört förut. Och den är lite så här så att ja, nu har vi värmt upp oss så nu måste alla stå. Så är det, varsågoda. Kom igen då. Vi måste ha hjälp nu. Det är så lätt. Kom igen. Ja. Så bra. Ja! Nu är det ju självklart så att om man har svårt att stå och har ont i sin kropp så sitt för allt sin dag. Men du som kan, stå. Nu ska vi göra så här att vi stampar med eran högerfot. Typ. Och så klappar man. Klapp, klapp. Bra, det går. Och det är pinsamt heller. Nu ska vi sjunga som vi kan. Och när vi kommer till refrängen, då är det bara att sjunga. Och känner man jag kan inte sjunga, då klappar man desto mer. Kanske 2 gånger. Om man får lust. Är ni beredda snart? Tappa inte sugen nu då. Nu är vi liksom igång.